Nu ska jag presentera AnnaPS storsäljare, det svarta linnet med två fickor. Och idag så har jag en scanner för en blodsockermätare här. Och jag har insulinpumpen här. Men jag kan också bära mycket annat i fickorna. Det är helt ovanligt, så har jag min mobiltelefon. Mycket bra, skydda även, fungerar alltid när det är kallt. Insulinpenna, insulin kan man ha, socker. Fickorna har lock så att ingenting kan ramla ut. Och på insidan av fickorna finns en öppning så man kan ha slang på insidan. Sen har jag alltid placerat fickorna, och även på den här produkten, så att man inte ska störas av det som är i. Man har ett naturligt hålrum här. Jag har ju också produkten gärna lite tajt, för att då hoppar inte sakerna när jag går eller springer. Och det här, det är ju tänkt som en väska. Så att man enkelt får med sig sina saker när man ska iväg, och man kan vara här.